Tja, kan du komma över? Tja, du måste komma här och alltså kolla, det är helt sjukt. Men vad var det för någonting? Hur ska vi göra? Alltså vi vill ju inte sprängas utav den. Nej, det är klart. Men vi kan ju spränga den. Nej, är du dum? Eller jag vill ju ha min telefon om den nu är där i. Jaha. Men... Nej, tyst med er, du har dumma idéer. Men vi kan... Vi öppnar den med drönaren. Vadå, har vi en drönare? Ja, jag införskaffade den igår. Jaha. Smart. Bra, kör på den. Okej, nu kör vi. Kör. Ja. Men har det inte exploderat än? Ja, hur gör vi då? Alltså vi måste ju gå fram. Ja, men alltså tänk om den sprängs medan vi går fram. Ska vi inte vänta? Ja, vi väntar lite. Jag orkar inte vänta mer. Kom igen. Okej, nu kör. Nu kör. Okej, var försiktig. Ja, du får kolla i alla fall. Jag får inte. Om det är en bomb, försök desarmera den typ via inställningarna. Jag vet inte. Alltså du, jag hittar ingenting i inställningarna om att det är en bomb eller desarmering eller någonting. Va? Det verkar bara vara en vanlig telefon liksom. Det finns ingenting. Nej, alltså... Men Alltså... det kan ju fortfarande finnas i lådan. Nej, tror du det? Ja, vi måste kolla i alla fall. Vi kollar. Det där finns inte ut någon bomb i alla fall. Nej, det menar jag. En skitstartgrej då, så här simkursgrejer då. Oj. Det här är ju ingen bomb. Här är ju Dash-chargingen. Ja. Den här supersnabba laddningen. Ska inte Och så det? ett bild tagen med OnePlus 5, I guess. Och så är det Dash-laddaren. Det här går inte till Och oss. det, nej. Så Vad fan är det här? Det är ingen bomb. det är ingen bomb. Ja, nu har vi gjort vår unboxing på den här telefonen. Det ska bli sjukt kul att testa den med tanke på att den är så kraftfull och så bra som den faktiskt är. Hoppas vi på i alla fall. Hoppas vi. Men jag tvivlar inte på att det här är en av de bästa telefonerna som finns idag. Och det ska bli sjukt kul att testa den. Hej då! Hej då!